Sebastian Martinez för Maximum Sports här med Vassi adesina som möter Glenn McVeigh på FCR15 den 25 februari. Och jag ville att du skulle komma ut från bastun precis innan jag gjorde intervjun också för att fånga den magin vi hade i Göteborg. Men tyvärr, jag hoppas att du sprungit lite grann, i lite anföd, Hur mår du nu sådär ett par veckor innan matchen? Ja, ja, alltså, jag mår bra. Du vet, torr, toppform. Eh... Ja, lite hungrig sådär men you know, vi so har oss redo för fight. Vad ska jag säga? <laughs> på tal om att göra sig hungrig, klippa Victor och allt sånt där. När jag pratade med Glenn McVeigh eh, via Skype för någon vecka så sa han då att det var den första gången han träffade dig. Ja. Och så nämnde han, han frågade typ vad du typ eh, welterweight eller någonting sånt, eller bara typ not... Nah, no nah, brother, featherweight. Yeah. Och han blev chockad på grund av din fysik och sånt också. Yeah. Eh, är det någonting som du ser som typ ett vapen, eller har det bara råkat bli så egentligen? Eh, alltså, nej jag skulle inte säga att min fysik är det ett vapen för att du vet, alltså, vi ser ju det varje dag på MMA, någon som är större kan liksom vara sämre, än någon som är liksom mindre. Så jag ser inte det liksom på något speciellt sätt som ett vapen, utan eh, det här uppe i mitt huvud som jag verkar liksom se att okay, det här är ett vapen. Och det är det jag tycker de flesta av mina motståndare eh, liksom och inser att inse, eh, att jag är mer än du vet, allt det här fysiska liksom. Men eh, alltså, vi är där för att lära oss, och han heter Titch Det är sant, det är som de säger, power is nothing without control. Du har definitivt ett bra sett men det som styr är ju såklart hjärnan. Och det kommer behövas nu inför en kille som är ganska jobbig för många att möta. Även när han är underläge så är han jobbig, han liksom käftar emot i alla situationer. Uh, när du kollar på honom, vad ser du som liksom det största hindret, eller något som du måste se upp för? Eh, han har många fördelar, som jag, eh, jag kollar på honom jättemycket, han har många fördelar och, eh, Jag tycker största hindret kan vara att han har, han har tävlat mot många tuffare motståndare skulle jag säga alltså, mm. Han har varit där, han har varit med i liksom den här deep water, liksom, som inte jag hunnit liksom kommit så långt i med min karriär Men, eh, det är därför vi är här, för att testa och eh, vi får se om man har den här CVn liksom med sig i, inne i buren. Ja men definitivt, jag, jag håller med dig. Han har mött bra killar. Alltså, jag skulle säga hans bästa vinst egentligen, Abdulmanap Magomedov. en kille som otroligt bra för IMAF, representerat ryska och baryanska landslaget. Så definitivt. En sak som jag tror att om man bara kollar utåt, utåt sett, Längd och räckvidd, liksom. hur mycket har det kommit in i gameplan och sådana saker att hantera hans räckvidd och att han förmodligen vill hålla dig på typ sparkdistans? Uh, alltså, vi är redo för allt, alltså, jag tänker inte så mycket på hans längd så. Frågan är, kan han hålla mig ute? Kan han... Uh... Hålla sin pace när jag väl är där framför honom hela tiden Det, det är det vi ska fråga liksom, alltså hans längd det är bra men jag kör ju varje dag med liksom killar som är längre än mig, killar som är större än mig, killar som är snabbare än mig Så Man kan vara hur lång man vill men sen när man är där inne, det är en annan hjärna som styr Ja men absolut, vi har sett fighters på UFC-nivå med bra reach som inte har kunnat använda det rätt så absolut, it's about how you use it. Så givetvis framåt, jag vet att du har denna matchen att tänka på sådär och så du har säkert ganska intensiva planer för resten av året, men din senaste förlust, kontroversiell diskvalificering. Mm. Det känns som att varje gång man frågar någon så får man ett annorlunda svar. Denna vinkeln, nej äh, det var inte huvudet värt, är det en match du är intresserad av att ta om? Just för att statsen visar att han har 1-0 mot dig. Jag vet att många tycker att ja, det finns delade meningar om resultatet och huruvida du borde varit diskvalificering eller inte. Men hur ser du på det? Är det ett kapitel du vill besöka igen, eller är du färdig med det? Alltså, man får se den matchen hur mycket man vill, och, eller hur man vill. Jag och Mario, vi har haft våra matcher. Han vann första matchen med armbar. Han vann andra matchen hur man vill se det, men den där kapitlet, jag stänger den, lämnar boken bakom mig, jag siktar framåt himlen. Okej, okay, okej. Okay. låter som ett moget beslut även tidigt i karriären. Hur ser, Om allting går som planerat, du håller dig skadefri, frisk, allt sånt där. Mm. Hur många gånger får vi se dig i byrån i år? Så många gånger Slatko släpper in mig där inne, <laughs> Because I'm getting paid baby <laughs> Där har du det, make it happen Slatko. vi vill se mer Wasi Adichina. Och det är precis vad vi kommer göra på FCR15 den 25 februari Har du ett avslutande meddelande till fansen? För att du börjar skaffa fler och fler, och vissa har dem utomlands också Om jag har fans där ute, you don't want to miss this fight, missa inte den här fighten För att jag hämtar kriget med mig, som alltid Helt rätt, helt rätt. Vasslija de China mot Glenn McVeigh, FCR15. Missa inte det. Tack så mycket.